Vet du vad som hände igår? Så jävla coolt med fiske, för man vet aldrig vad som händer. Jag vet inte vad det var. Jag tror så här i efterhand att jag felkrokade en gädda på kanske runt 10 pannor. Du vet, vi stod och fiskade i ett bakvatten. Precis här. Bara. Och så bara smackade det till. Och jag bara... Du vet, jag släppte ut jävla motor. Puff! Och så bara... Fan! En tiondel sekund. Fan, jag sitter en stopp. Och så bara... Nej, det är fisk för fan! Så jag bara... Och jag har ju sliren i botten. Till slut så bara sticker den ner så jag får springa över hela båten till akten. Och så bara... Du vet, du bara drar ut lina alltså. Men det kändes för snabbt för att den skulle sitta rätt liksom. Och så börjar jag ju då... Filmkillen, fan du har fått på värsta laxen. Nej, det finns ingen lax här uppe, sa jag. Däremot så kan det ju vara en stor öring som står här. Men hade det varit höst, då hade jag trott på det. För då hade det stått mycket öring där uppe. Men nu vet det fan alltså. Det var säkert en jättestrida. Och troligtvis så kom han och klippte och så slog den fast på sidan eller något sånt där. Mm. Kan jag tänka mig. Eller så satt den rätt, för det var ju rätt bra tryck där alltså. Mm. Men det var jobbigt för att den lossnade ju efter ett tag. Mm. Men jävla, jag sprang över hela jävla Larsson-båten. Coolt. Men alltså jag har ju fått många... Nu rullar vi från dag ett. Och så rullar vi till dag två. Med två poäng, med en andra plats i ryggen. Det känns fantastiskt bra. Jag tror vi behöver det. Jag tror också det, 5 poäng. 5 heta poäng. Där rullar Team Söder som leder tävlingen. Vi ligger ju tvåa i tävlingen. Men det ska ju bli ändring på. Oh ja. Vi ska göra vårt bästa. Ja, men alltså jag tänker så här. Dag två och just den sjön. Den känner jag så här. Den kanske vi har. Alltså, ja, alltså den känner jag som, den har jag som bäst liksom. Jag har bäst känsla över den sjön. Vi hade jätteroligt rekfiske här och fick mycket fisk och fina fiskar och så här. Så. Men vi är samtidigt, vi vet att allt kan förändras. Men ska de slå oss så, som vanligt, då ska de få jobba. Oh ja. Jobba hårt. Mm. Men jag tror att det som känns bra på dag två, det är att vi har inte bara ett fiskesätt där. Alltså vi har flera alternativ på hur vi ska lösa dagens fiske. Förstår du? Ja, men funkar inte första planen då? Ja, men då kör vi på det här sättet. Funkar inte det här? Nej, men vi har det här sättet kvar. Det känns som att vi har lite fler vägar att gå. Sen vet vi ju inte hur pass många som kommer ta de platserna också. Det är det som bara blir strulet. Jag håller med. Mm. Här är det själva centrum. Sollefteå, alltså Norrlands pärla. Det här var en riktigt fin stad måste jag säga. Följ efter den här. Tänk att jag aldrig har varit i Sollefteå förut. Det är en av pärlorna i mitt liv i alla fall. Jag brukar fiska mycket lax. Mm, jag tycker den verkar fantastisk, Sollefteå. Ja, det är helt underbart i Sollefteå. Jag trivs bra här. Nu ska vi åka ner där efter den där vita bilen blir det. Ja. Nu har det säkert lysat ut redan, men vi är ju på väg till grillhouse. Och käka lite. När vi är ute på Pike Fight så är det inga hamburgare. Inga pizzor. Inget socker. Inget alkohol. Nej. Inget tobak. Nej. Det är... Om man nu kan försöka ställa det så här, tror jag. Det är bara det är sushi, indiskt och här i Sollefteå fanns det inte sushi och indiskt. Och inte heller något thai-mat. Så att det blir lite grillhouse idag. Det blir gott. En liten köttbit. Holgis borstar tänderna. Klockan är 5:30. Nu drar vi och fiskar sjöfiske dag två. Kan ju gå hur som helst. Han står och spottar där. Och där borta har vi också Holgis chaufför. Hans lillebrorsa. Holgis körde runt med en amerikansk trailer förut. Vad sa du? Alltså Holgis körde ju runt med en amerikansk trailer förut. Jaha. Förra året. Men nu har han fått nog och köpt ett svenskt bogisläp. Inreggat och klart. Och med sin lillebrorsa som chaufför det här året. Men han ska ta ett eget C-kort, men det har blivit lite strul här med coronan. Här bor vi, väldigt fina stugor Evelina, eller hur? Oh ja, här kan jag bo länge. Mm. Inga problem.
man kunde välja på campingen. Antingen så fick man bo i en stuga som heter Lingonet. Och det var som nå ett stort rum med någon våningssäng i. Eller så kunde man uppgradera sig till värsta lyxhuset. Och alla uppgraderade sig. Utom de här grabbarna som har bott i Lingonet. Ser du laddad de här? Ah, trumman alltså, han är så laddad. Han har sovit med tofält efter skönt in i Lingonet i natt. Det tror jag också. Det ska bli kul idag. Oh ja. Jag säger sämst trea, absolut. Men egentligen det är etta vi vill vara idag. Det vill man alltid vara. Men speciellt idag, alltså, vi har ju bäst känsla över det här sjön som vi ska till nu. Vi hade bäst rek, vi har flest, eller vi har flest platser vet jag inte om vi har. Men... Ja, men vi har haft så här, vi har fått, så här, du har fått en 109 här. Så det är ju en stor gädda. Oh ja. Och vi har fått en serie liksom med stor fisk liksom. Vi har ju fått mycket fina gäddor här liksom, så att vi får se. Kan gå hur som helst. Mm-hmm. Det är fiske. Nu är vi på G. Hello. Det ska se bilden. Alltså det var så roligt. Och roligare tycker jag att alltså att han kommer upp och får kontrollera. Smalt jävla sund med massa pinnar. Skitgrunt. Kommer man in som en liten sjö och sen fortsätter sjön. Där, det var så mycket stora siklöjor när vi var och rekade. Jag ska visa sen på kartan. Och du vet, när vi kommer in i den där, och vet, jag och Henke, vi tar varsikast. Bam, bam! Varsikast bara drar på helvetet. Ta varsikast igen. Dubbelhugg. Vi bara stod och dubbeldrillade. Och vi bara, vi måste lämna det här. Vi måste hitta fler såna här ställen. Ja, sen åkte vi runt och hittade massa andra ställen med massa siklöjor. Sen dagen efter körde vi bara en halv där på reket. Åker dit och sopbränt. De var ju borta. Körde hela fjärden. Inte ens betesfilt. Inte betesfilt. Vi tog ju mappa upp hela skiten. Det var likadant idag. Då hade vi haft ett solstim. Vi kunde inte misslyckas i. Har ni fått många gäddor då? 30. Ja, vi har typ fått fan 40. Ja, 30-40 gäddor. Men bara, du vet, liksom, vi kunde inte upgrade. Det var ju liksom helt... Nej, men du vet, vårat ställe där vi hade bra på, det var ju bara såna här. Ja. Alltså, du vet, jag stod ju så här. Men det var ju många som hade dratt. Du vet, men var det sämre på eftermiddagen? Ja. Du vet, jag är så sjukt trött. Efter att ha fiskat hela dagen. Fått den här trevliga gäddan på 120 cm. Vunnit dag 2. Och så vidare. Jag håller på att kollapsa. Fattar inte hur de här gamlingarna som är mera orkar där. Men det är vi ynglingar som orkar mer. Det är helt slut. Kör från början. Jag måste se. Det är bäst inte? Ja. Okej, nu kör vi. Ja. Jädra, satan, en till det plusser. Satan, vad stor den är. Satan, vad stor. Släpp allt! Vad fan, håller du hoven? Vi har ju hoven samtidigt, alltså. Men kom efter hybriden.